England gjorde 1-0 i den 22:a matchminuten. Gareth Barry trodde alla, men det var Majstorovic som var sist på bollen. Självmål alltså, Isaksson chanslös. Sveriges bästa möjlighet i första halvlek var en fräckis från Rasmus Elm. Men rättvist 1-0 England i paus. Mängder av byten gjordes, Zlatan klev av i halvtid. Toivonen ersatte och här efter en felpassning från honom kunde Stuart Downing avgöra. Men Isaksson bra med. Sverige hade det svårt. Bästa läget kom här, Sebastian Larsson. Scott Carson som ersatte Joe Hart i halvtid klarade och England vann till slut fullt rättvist med 1-0 och besegrade därmed Sverige för första gången på 43 år. Två raka förluster för Hamrén som nu har en del att fundera på över jul och nyår.